Scener ur ett Twitterflöde. Europa behöver mer samarbete, inte mindre. Visionärt av Macron. Nej, nej, nej. Han är precis som dig, Jan. En liten fitta. Hashtag EU. Mm. EU är det nya, lite fredligare sättet att skapa ett tredje rike. Att länka till Macron är så 2014. EU, lika med fascik. Fascik. Macron borde dö. Merkel också. De har förstört Europa. Vad är du glad över? Din egen dumhet.